Tre avdragsmälla brudar. Har ni varit snälla? Jo. Kan ni få en klapp på kinden? Eller lite kille under skänget? Eller om ni är rakare, så kan ni få lite kille där med. Eller på något ställe där det känns skönast. Det är alla världen. Och lite skönt. Efter allt skit. Hej då. Det är så bra. Och nu över till nissen. Jag klappar alla bakar. Och hur som helst, då ha en riktigt bra jul med många klappar i baken. Nu är det tomt.